Hej och varmt välkomna. Mitt namn är Nikolas och det här blir lite av en review-video på Jaybird Vista 2. Jag har använt dem här i lite över ett år, så jag har ändå rätt så god erfarenhet av dem. Och jag tänkte bara berätta mina favoritpunkter med dem och lite varför jag tycker de är bra. För jag tycker de faktiskt är några av de bästa träningsklorna som finns. Till att börja med så är de extremt tåliga. Hörlurarna i sig är ju faktiskt helt vattentäta. Du kan alltså släppa ner dem i ett glas vatten eller simma med dem utan att de går sönder. Viktigt att tänka på att du kommer behöva låta hörlursfilamentet torka innan de låter normalt, annars låter de inte burken, men de kommer inte vara trasiga, eller vad? På det så är faktiskt skalet också vattentåligt. Inte helt tätt, men du skulle kunna klara att spraya vatten på den liknande och så kommer den klara sig hur bra som helst. Sen tycker jag också att de har en sjukt bra batteritid. De har en batteritid på 8 timmar åt gången och sen har du ytterligare 16 timmar i skal. Så det är 24 timmar i sin helhet. Och de håller faktiskt 8 timmar. Så jag har ju haft dem i ett helt år nu och de håller fortfarande 8 timmar. Många hörlurar kan ju liksom över tid bli sämre och sämre. Det blir ju alla batterier såklart. Men jag har ändå känslan att de här har hållit sjukt bra och de levererar riktigt grym batteritid. Jag gillar att ladda upp dem och sen kasta ner dem i gymväskan och sen ligger de där hela veckan tills jag behöver ladda dem igen. Är det så att man har slut på batteri så kan man ju faktiskt använda den här lilla USB-C-porten eller QI-laddaren eller QI-funktionen för att snabbladda dem. 5 minuter kommer ge dig en timmes speltid. Några andra saker som jag tycker är sjukt bra som jag uppskattar med hörlurarna är framförallt så har de ju ANC eller aktiv brusreducering där du då stänger ute brus och annat ljud. De har också det som kallas för surround sense, vilket är egentligen tvärt motsatt än att du släpper in mer ljud. Så det är perfekt om det är så att du pendlar genom stan, cyklar och kanske ändå vill vara medveten om trafiken. Det funkar sjukt bra. Någonting som inte är helt vanligt, men som håller på att bli lite vanligare, det är det här att du kan använda dem individuellt. Alltså att du har båda hörlurarna som är master. I vissa fall så är det alltid till exempel den högra som är master och den andra som är slave. Och du måste ha den högra för att den vänstra ska funka. I detta fallet så är båda master. Så att du kan ha båda individuellt om du vill det. Om du vill ha bara den högra eller bara den vänstra. Det som blir bra där är att i appen så kan du faktiskt ställa in kontrollen på den här, alltså vad knapptryckningarna ska göra. Det är perfekt om du vill använda dem individuellt, för då har du till exempel paus och play-funktion på båda hörlurarna om det är så att du använder dem separat och individuellt ganska mycket. Det jag verkligen rekommenderar alla att göra det är att ladda ner appen som också heter Jaybird, som är, den är sjukt bra. Ljudet i början när man köper hörlurarna kan vara ganska så platt. Men när man då laddar ner appen så har man tillgång till färdiga ljudprofiler. Du kan också göra en helt egen ljudprofil och du kan få en skräddarsydd åt dig. Så gå verkligen in där och kolla. Du kan justera kontroller på lurarna. Du har Find My Earbuds där du faktiskt kan hitta dem om du tappar bort dem, för de har en GPS i sig. Jag ska göra så här. Jag har faktiskt laddat ner appen såklart för väldigt länge sedan. Och jag ska göra en liten skärminspelning här nu så att ni får se hur det ser ut. Så jag plockar ut hörlurarna ur skalet så att de kopplas till min telefon. Vi öppnar Jaybird-appen och ser till så att de kopplar. Då har de connectade. Vi kan också se batteritiden både på höger och på vänster. Vi kan också se caset. I detta fallet så står det not available för att den är på 0%. Jag har faktiskt tömt den helt. Men hörlurarna är fulladdade. På current preset så kan ni se den ljudprofilen som jag har valt för tillfället. Den kan ju såklart gå in och ändra. Här har jag gjort några egna. Det är de som det står edit på. Och den som det står redo. Det är egentligen den som appen har gjort åt mig själv. Fortsätter jag scrolla ner här så kan vi se kända atleter som faktiskt har gjort sina egna ljudprofiler. Och de finns i appen tillgängliga för dig att testa. Den som jag tyckte var bäst, jag tror det var Timothy Olsson här som var den som jag tyckte var bäst. Scrollar vi ner lite mer så kan vi se att vi också kan ändra till exempel som Active Noise Cancellation och Surround Sound eller stänga av den helt. Det är också en funktion som drar lite extra batteri, så det är ingenting man behöver på. Vidare har vi då Find My Buds och då har du egentligen en GPS i ifall du skulle tappa bort dem. Och den är faktiskt sjukt accurate, så att jag tycker den är riktigt bra. Scrollar vi ner lite till så har vi då lite generella inställningar. Det jag tyckte är viktigt här är den som kallas för Buttons Control. Där kan du då ställa in exakt vilka inställningar du vill ha både för vänster och för höger. Du kan ha samma på båda eller så kan du ha dem olika. Såklart om du använder dem separat så kan det vara skönt att ha samma inställning på båda hörlurarna helt enkelt. Och som sagt, sjukt enkel app, men den är verkligen riktigt bra. Den är tydlig, den är enkel. Lek runt med ljudprofilerna, för ljudet kan bli så mycket bättre än när du får dem, när du bara plockar upp dem ur lådan.
Det är egentligen det jag har att berätta om hörlurarna. Jag som sagt tycker de är sjukt bra. Jag har nog gett dem i alla fall 8 av 10. Alltså verkligen bra lurar. Det jag hade velat är väl kanske att hörlurarna i sig ska vara lite mindre. Men man kan ju inte få allt i världen. Så att, det kanske bara är en sån orimligt krav som man har. Men jag måste säga så här, jag är sjukt nöjd med lurarna. Vi kan få en liten close-up så att ni får se typ hur de ser ut när de faktiskt sitter i. De bygger ut lite grann men inte jättemycket. Jag personligen gillar den här silikonpassformen som de har. De har ju som sagt den här lilla vingen här. Det är inte alla som tycker den är jättebekväm. Men då kommer det faktiskt i 3 olika storlekar. Så man kan byta ut dem om man vill det. Så jag tänker att det är ett tack för mig. Jag hoppas ni också tar och tänker på om ni vill skaffa ett par Jaybirds. Jag tycker de är sjukt bra. Älskar ljudet och är väldigt bara riktigt grymma lurar helt enkelt. Så. Tack för mig, hoppas ni har en bra dag och om ni vill se videos som detta i framtiden får ni gärna prenumerera och kommentera nedan. Vad vill ni att vi ska snacka om så ser vi till att lösa det. Så får ni ha en jättebra dag. Hejdå.